Hej och välkomna till Ellös. Mitt namn är Fredrik Gustafsson och jag fiskar på Carmona i Fodyren som vi ser bakom oss. Och nu har vi varit ute på Nordsjön mellan Norge och Shetlandsöarna på Fladen fiskegrund kallas det. Och fiskat 400 ton med stor fin sill till fabriken är på Ellös. Och här inne får vi ligga i ungefär 3 dagar och landa den här fångsten. Vi landar mellan 120 till 150 ton per dag. Fartyget Carmona som vi besöker nu är cirka ett år gammalt och det är byggt utanför Göteborg på Öckerö hos Övarvet. Och vi är väldigt stolta och glada över vårt nya fartyg. Hej, nu får ni följa med ner så ska vi titta till köket och där vi äter. Om man är ledig på båten och vilar sig mellan det intensiva fisket eller när man har lossat färdigt så brukar man hänga här i soffan och kolla på TV. Och här inne är köket. Idag är det Lars-Uno som är kock och han ska göra sillburgare. Så här är sillfärs och med den färsen kan man använda som vanlig nötfärs eller fläskfärs och göra pannbiffar och hamburgare och allt möjligt. Här är min farfar på bild. Och för när de fiskade sill, det är samma sill som vi fiskar idag. På samma ställe mellan Norge och England, ute på Fladen fiskegrund. Men förr så fick de vara 8 man på en liten träbåt. Och i dåligt väder och med för stora laster och så var det många båtar som förliste, försvann. För att båtarna var inte tillräckligt sjödugliga. Och det var ett helt annat arbete, det var mycket hårdare och tuffare. Men idag så har vi fått det bra. Med bra arbetsmiljö och säkra båtar som klarar de vatten ute på Nordsjön. Ja, nu har vi kommit ut på däck och nu ska jag visa er våra fiskeredskap. Här har vi tråltrumman och där har vi en pelagisk flyttrål. Vi kikar ut trålen genom det hålet tillbaka på båten. Och när vi har kört ut hela trålen så hänger man i bakänden i de stora blåa stålplattorna. Det kallas för trålbord eller lämmar. Och de gör att trålen dras ut så att vi får ungefär en sån här profilbild på trålen. Och sen med vinscharna som du har där framför med de här repen så kör vi ut ungefär, beroende på vilket djup sillen står på. Men ofta kör vi ut 300 meter. Och då kan vi köra trålen upp och ner beroende på hur mycket vajer vi kör ut med hjälp av vinscharna. Och det är beroende på hur fisken står som vi behöver köra trålen upp och ner. På natten så står den ofta helt uppe i ytan. Och på dagen så går den ner mera till midvattens och då kan vi justera det upp och ner så vi kan träffa sillstimmen och lura in sillarna i trålen. Sen när vi har trålat ett par timmar och tror att vi har fått en bra fångst då tar vi in trålen igen på trumman och så vränger vi den så på baksidan trålen i änden är det en strut. Och den struten kopplar vi på våran fiskpump. Och den här pumpen, den pumpar sen sill och vatten full fart fram genom ett rör till fördäck. Och det ska vi gå och titta nu.
Fiskpumpen som vi såg där bak, den pumpar ju sill och vatten genom det rostiga röret fram till den här stora lådan. Och det kallar vi för vattenseparator. Den sorterar, den tar bort vattnet så att det kommer ut bara sill då. Och sen så med hjälp av de här luckorna så kan vi fördela ner sillen i de olika fisktankarna. Nu ska vi gå ner och titta hur det ser ut nere i en silltank som vi förvarar sillen i. Normalt sett så har man 50% med vatten och 50% med sill. Och så kyler man vattnet till minus 1,8 grader. Så att det ska hålla en god kvalitet och vara kallt. Det är kanske många som undrar hur man gör för att bli fiskare. I mitt fall så är jag uppvuxen med det och har fiskare i släkten. Så för mig var det naturligt att följa med pappa ut på skollov och under sommaren. Och man fick hjälpa till och komma ut på havet och sådär. Det går att bli fiskare med olika typer av utbildningar. Det viktigaste är att man är glad och positiv och är problemlösare. Hej hej, tack för idag. Nu får vi återgå till vanligt arbete. Tack för att ni var med och tittade och lyssnade och hoppas ni har lärt er lite grann om fiske och sill. Och tänk på att det är väldigt viktigt att äta sill, för det är både nyttigt och klimatsmart. Ha det bra! Hej då!